Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän, välkomna ska ni vara. Hej. Hej. Och nu kom du in, ja. Hey. Nu kom jag. Softis håller på att fixa en sak åt mig här. Nu är det så här, gott folk, att jag har ingenting på mig. Jag har ingen utrustning, jag har inget gear. Jag har massa diamanter och jag har jävligt dåligt humör. Ja, då var det faktiskt. Nu är det så här, va, att jag råkade gå och dö i Softis avsnitt. Nej! Jag ramlade ner i ett hål med lava och det gick inte komma upp därifrån på något sätt. Och då drog jag ändå iväg några Ender Pearls och försökte hacka mig ut. Och det gick inte. Det gick inte. Jag hade inte ens... Vet du vad jag inte hade med mig? Jag hade inte ens vatten med mig denna gången. Och jag har alltid vatten med mig. Det var lite som när jag ramlade ut i voiden. Ja, men det var så oväntat så det var helt äckligt. Snabb fråga, har du böcker med dig? Ja, mängder. Bra, okay. 64 stycken. Ja, men då kommer jag dit. Jag också. Så jävla tråkigt är det. Jag har absolut ingenting kvar. Jag sa till Softis efter avslutet, eller hans avsnitt när vi avslutade, så att du är rage quit från det här servern nu. Det känns som det här är sista avsnittet. Ja, det var nära där. Det var väldigt nära där. Sen tog du ett djupt andetag och så blev det ett avsnitt till. Ja, det här avsnittet går ut på att jag har ju en båge. Har du? Unbreaking 3, Mending, Power 5. Jag kommer ju döda mig med den bågen. Nej, men då så. Jag har ju en flygbåge till dig, sa jag ju. Ja, för det här är flame på den här rackaren också, så den kan inte flyga. Ja, men då har du en bra och en flyg. Ja, och jag har en pickaxe med efficiency 3 och unbreaking 3 också. Ja, du har det? Ja, alltså jag har ju några armor, men det här är ju inte någon backup. Det kan man säga. Detta är en backup armor. Men det är inte jättebra. Här har jag däremot ett par diamond boots som har Featherfalling 4, Unbreaking 3, Depth Strider 3, Fire Protection 3 och Mending. Hade du den låg? Den låg i det, ja. Jaha. Så den är ganska, okay. Den är ganska bra. Ja. Mending på ett par byxor. Det har du. Ja, nu vet jag. De har nog du hittat i End, nu, va? Nej, men vet du varför jag inte använder de här? För att det är Fire Protection 3. Inte Protection. Ah, jag tror att du har hittat dem. Mm. De här är Fire Protection 4 på de här Diamond Leggingsarna. Okej. Okay. Fast det är ju bättre än ingenting just nu. Just nu skulle du kunna ha dem på dig tills du får någonting annat på dig. Precis. Nu stänger jag typ av ljudet här så jag hör någonting. Svar ja. Jag ska börja med att enchanta ett par saker. Här. Åh, lilla bågen! Det jävliga här nu, gott folk, är att jag har ingen eliterna kvar. Nej, det är nog det värsta skulle jag säga. Nu är det ju så att jag råkar vara ganska okej med flygbågen. Att jag kan flyga med eliterna liksom. Ja. Så jag ska låna din elytra och sen ska jag flyga ut långt, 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 långt bort i End här och leta upp ett nytt skepp. Oj, där har jag dem, ja. Och skulle det bli så att du dör med den, så ja, då får du gå och hämta två. Får jag gå och leta upp två elytra? Ja. Men det tror jag inte. Jag har inte failat med flygningen här än så länge. Så att, men problemet är väl mest när det blir lagg, när du genererar ny värld. Ja, jag tror också så att om du och jag flyger åt olika håll, eller går åt olika håll, så laggar det ganska friskt också. Så jag håller mig rätt neutral när du gör det, så att det inte påverkar någonting i onödan. Jag kommer nog hoppa in och göra det när du inte ens är inne, tror jag. Oj då. Så att det inte påverkar någonting, för jag vill inte ramla ner i voiden. Aha. Nej, eller aha. Det är aha, så det vill du inte. Jag satt här och läste lite. Aha! Aha! Under tiden här. Ja, det gjorde jag till. Här var... Ska jag ta en fråga? Ja, du är inne på Q&A där. Ja. Ja, det är absolut. Go ahead. Ja.
Vad var det som gjorde att du och Kimmy blev ihop? Oj, Kimmy? Det står där. Kimmy, det är inte din tant. Nej, inte din heller. Nej, inte min heller. Nu läste jag ju frågan till dig. Ja, jo, det är klart. Jag läser ju inte den till mig själv. Jag kan ta en annan här istället. Ja. Vad gillar du för musik? Det vet jag inte om jag har hört någon gång. Du lyssnar... Jag tror jag för mig att du lyssnar på Kent eller något sånt där. Nej, jag lyssnar ju inte... Fan, jag har ingen mer... Oj. Du lyssnar inte på musik. Jag lyssnar inte så mycket på musik. Nej. Jag sätter mig inte ner och sätter på en låt vid datorn liksom. Du gör inte det? Nej. I bilen då? Nej. Vet du varför jag tror att det är så att jag inte lyssnar på musik? Ja, nej. Eftersom jag har jobbat i en sån typ av butik där vi varje dag... Musikbutik. Ja, hade på musik. På vägen hem från jobbet var det knäpptyst i bilen. På vägen till jobbet var det knäpptyst i bilen. Och så var det 9 timmar. Så jag tror att jag är rätt körd på musik just från den biten. Du ledsnar på det helt enkelt då. Jag tror jag ledsnar rätt hårt på musik faktiskt. Ja. Udda. Ja, kan man ju tycka. En som frågar är om vi har varit i Finland. Ja. Om vi har varit i Finland någon gång och ifall vi kan försöka säga ett ord på finska. Vojo. Vojo? Det är väl smör, tror jag. Ingen aning. Jag tror att vojo är smör på finska. Moj, kan jag säga. Det betyder dig. Hej. Hej. Hej, okej. Okay. Nästan. Moa. Ja, det stavas likadant. Ja, det tror jag det gör. Ja, det gör det nog fan i mig. Har du varit i Finland? Nej. Nej, det har inte jag heller. Nej, bara en sån sak. Jag vet inte vad jag ska dit och göra. Vad fan, ge mig någonting roligt. Jag får ta fixa lite böcker istället, för jag får ju ingenting roligt på den här pickaxen. Vänta, är det här? Är det här Potmus? Det är det nog. Fan, tog frågan vägen. Var är... Det här var en jättesvår fråga han kom med här. Alltså. Ja, visst. Du... Fan, tog den vägen. Där. Vad är era främsta egenskaper? Åh, fy fan. Tänk dig vilken fråga han kommer med. Sänkt oss direkt här. Ja. Kan vi inte ta så här favoritgrejer istället? Egenskaper? Vad är det? Ska du, är vi på anställningsintervju nu eller? Jag kan jobba hårt, jag kommer oftast i tid. Det gör du så fan heller! Nej, det gör jag. Ibland är jag i tid, ibland är jag i otid. Men alltså, fråga kolon. Ja. Svar kolon. Varför får jag... Hur mycket är unbreaking, max unbreaking? 3. Ja, just det. Jag har en. Okej, nej, jag har en som har unbreaking 3 redan. Ja. Efficiency 3 och efficiency 4. Så. Ja. Jag behöver en efficiency 4 här också. Du vill inte svara på den här frågan. Mina bästa egenskaper? Ja, främsta egenskaper till och med. Pratar väldigt mycket. Jag har bra minne. Det är ju bra på YouTube. Ja. Jag vet inte om det är en... Oh, det kan väl vara en egenskap, men jag vet det inte. Det kan väl vara bra. Ja, jag vet det vad det jag har man ju nytta av hela tiden. Ganska bra ansiktsminne. Jag har ganska bra personlighet. Ganska fint ansikte. Anlete. Nej, jag vet inte. Skriv i kommentarerna, vad tycker ni är för bra egenskaper? Ja, vad tycker ni är bäst med oss? Ja, det vet kan inte du. Skriva? Nej, det har jag faktiskt ingen aning om. Oh, jag har kommit så långt, jag har gjort 2 pickaxes. Men å andra sidan har jag gjort 2 jävligt bra pickaxes of this. Ja, men då så. Mm-hmm. Här ska du få en bra fråga. Gillar ni hästar? I så fall, vilken färg? Brun med vita fläckar på. Det tycker du är fint. Ja, vet du vad jag kom på nu, Softis? Nej. Jag har inte mending. Nej, på det får du lägga till med böcker. Ja, som man får trada till sig. Ja, precis. Då har jag lite off-cam-arbete att göra, vad tror du?
Ja. Nu skrattar jag. Ja, det var lite otrevligt men... tycker jag. Ja, det var det. Oh. Vilket spel skulle ni vilja ha i verkligheten? Jag har de spelen jag vill ha, tror jag. Ja, är det så människan menar? Skulle ni vilja att Resident Evil blev verklighet? Är det så? Oh, det hoppas jag inte. Nej, Farmville i så fall vore ju trevligt om det blev på riktigt. Efficiency 4. Där jag såg jag. 22 levlar. Ska jag göra det med min tröja eller? Här är en bra fråga. 8 levlar jag. Åh. Knuggla toapapper eller vika toapapper? Vika. Vika säger jag också. Det finns två typer av människor och det är knuggla och vika. Vika eller knuggla? Vem fan knuggla toapapper? Nej, jag vet inte. Det måste ju bli så oeffektivt. Oj, vad dyrt i längden. Ja, oj. Toapapper som är så fruktansvärt pris på nu. Kostsamt. Man måste tänka på sånt när man blir äldre. Allt kostar pengar, vet du. Ja, vad dyrt. Gå till tandläkare. Här är någon som är lite ute i förväg. Men vad blir det för 200 000 special? 200 000 special? Ja, nu vet inte vi om vi kommer dit. För vi är inte där. Nej. Sånt vet man inte i förväg. Det är väldigt långt till 2000. Det är 200 000 är väldigt långt till. Ja, väldigt långt till 200 000 också. Här är en liknande toapappret. Jaså? Lite grann. Skölja tandborsten innan eller efter du har satt på tandkrämen? Både och. Och du kör båda? Jajamän. Jag kör innan, ja. Ja. Båda? Ja. Ramlar inte den av då, tandkrämen? Nej, du kanske mosar in det i tandborsten. Det brukar jag göra. Det också. Du gör det? Ja. Jag också. Det här var väldigt udda frågor som vi inte får normalt. Så är det faktiskt. Det här var väldigt onormala frågor. Jag fick bara unbreaking på min yxa. Nej. Jo. Oj. Claudia undrar om ni fick ångra något ni gjort på era YouTube-kanaler, vad skulle det vara? Jag har nog inget alls ångra, tror jag. Nej. Jag har bara lagt ut saker som jag har velat lägga ut, så att jag har ingenting ångra där. Nej, jag tror inte heller jag har någonting. Diamond Sword! I så fall hade jag nog tagit bort den i så fall om jag hade ångrat det. Faktiskt. Ja, precis. Lite så är det. Om det liksom är så en video. På det viset. Vad tråkigt skit jag får. Har du kört skoter någon gång? Jajamän. I så fall vad? Skoter. Jag körde snöskoter. Ja, jag körde också snöskoter. Sharpness 4. Ja, men det funkar där. Du, power är väl... Power har jag där. Ja. Knockback efficiency. Power. Och du kör böcker. Ja, men det ligger några böcker här i... Smite, det kan man ha på svärdet, va? Ja, men det vill du inte ha. Ja, men kan man ha det på bågen också? Nej. Men varför är det power på den då? Power och... okej. Okay. Ja, men du får välja. Never mind. Depth Stride, det kan vi lägga på mina skor. Har jag det? Här, nu ska du... Ja, det hade jag. Om ni var på en öde ö, ja, och behövde äta någon av Figgen eller Jinx, så vem skulle ni äta då? Aj, herregud. Jag tror att båda av dem har lika mycket hull, så att jag tror att det hade varit oavsett... Jag tror att det går på ett ut där, ja. Ja, går liksom lika bra båda två där. Ja, det... Kan ni göra en funny moments video? Alltså alla våra videor, hela videorna. Moments, det är ju funny moments, så är det. Protection 4 eller Max? Speciellt slutet på min förra Minecraft video. Det var funny moment där. Det som ni såg i början på min video här idag. Ja, jag tyckte inte att det var funny moment faktiskt. Nej, du tyckte att det var jättetråkigt. Tyckte du? Jag tyckte det var skittråkigt faktiskt. Ja. Man skulle dra på sig lite du, just det. En fråga till mig här. Varför har din Minecraft-gubbe skägg? Förut hade den inte det. För att skinnet jag valde inte hade det. Och sen ritade Figgen dit skägget. Det var Figgen som ritade dit skägget, alltså? Ja. Jaha. För att jag har så här 3D-skägg. Det sticker ut.
Och det visste inte jag hur man gjorde. Aha! Så att den fnörpen har figgen gjort. Mustaschskägget i ansiktet har jag gjort. Det var som fanken. Mm. Det tror jag kanske att jag visste nu när du säger det. Ja, det visste du faktiskt. Oj. Det har varit lugnt och stillsamt avsnitt. Det här var väl... Oj, den här tycker jag är bra. Den här tycker jag är bra. Fy fan vad jag hatar sånt här softies. Jag avskyr att behöva göra en helt ny armor när man har haft en bra armor. Ja, jag har been there, done that. Ja, t-shirt. Varför är ni så snygga? Det är en av mina bra egenskaper. Där har du Pontus. Potmus. Ja, just det. Jag vet inte varför man ställer sån konstig fråga. Kan man anse att man är det? Jag vet inte om man kan. Jo, men det kan man. Varför fick jag silktouch på min yxa? Det är ju bättre att tycka att man är snygg än att man tycker att man är ful. För då har man ju bättre självförtroende. Softies! Ja. Nu fick jag Unbreaking 3 på 2 yxor här. Fy fan. Sätt ihop den så blir Unbreaking 6. Den kommer att hålla jättelänge. Det är ju helt meningslöst. Men du, jag fick silktouch på en rackare här också. En yxa? Efficiency 4, silktouch och Unbreaking 3. På yxan? Ja. Då kan du nog inte lägga på mending eventuellt. Nej, jag eventuellt tänkte på det så att jag skiter och lägga på någonting mer på den. Ja, gör inte det. Fast jag kan i och för sig lägga på de här två. Silktouch. Och så sparar jag den i och för sig. Kan inte ni byta profilbild på YouTube? Nej. Det är inget fel på dem, men det hade varit roligt. Med varandra då, eller byta till något helt annat. Det hade ju varit skitudda. Fy fan vad folk hade blivit förvirrade om du och jag bytte profilbild på YouTube. Det hade inte gått. Ingen skulle, speciellt i GTA. Åh herregud, det hade ju blivit kaos. Oj. Oj, om ni var helt ensamma på jorden. Ja. Helt ensamma. Vad var det första du skulle göra? Åh herregud. Jag hade snott en bil och sen letat på det lyxigaste jävla stället. Om du var helt ensam på jorden. Ja, men om alla bara dog eller försvann eller var tagna av utomjordingar, tänker jag. Jo, men hade man verkligen snott bilen då? Anses det som snott? Nej, jag hade ju bara hämtat den. Ja. Ägaren kom ju inte tillbaka direkt. Du, jag tänkte på en sak. Ja. Om man har byxor med protection på och parar ihop dem med ett par byxor med fire protection. Så går det inte då. Det går inte. Det är inte så att fire protection försvinner då? Jag tror det beror på hur du lägger dem. Den ena tar ut den andra i alla fall. Fire protection är kvar. Nej, vänta nu. Jag har ju inte ens enchantat dem. Vad dum i huvudet jag är. Jajamän. Vi ser vad det blir då. Kan ni byta roller så Whippet beter sig som softies och tvärtom? Det går inte. Jag tror inte det. Det skulle vara... Nej, för fan. Vi är ju de vi är. Ja, det går! Ja. Det går! Det går! Nej. Men du har inte båda. Nej, jag blir av med fire protection. Ja. Ja, så du fick mending. Ja, så jag fick protection och breaking och mending. Gött. Fucking nice. Nu behöver jag bara mer protection på de här rackarna. Så kanske. Ja. Har du varit olaglig? Att du har, softies. Oj. Jag är väldigt olaglig. Men protection... Det är därför jag aldrig har facecam. Protection 3 och Unbreaking 3. Det är väl max? Protection 4. Protection 4 är det. Då behövs jag ha protection. Ja. Åh nej. Jaha, då måste jag... Okay. Ja, men det var ju bra att veta. Då kan jag skaffa ett par protection boots också. Så kan jag göra så med mina... Nu är den här frågan till båda. Men jag ställer den till dig först här. Ifall du skulle åka jorden runt. Ja. Vad skulle du valt att åka med? Buss, bil, tåg, flygplan, ATV, cross eller cykel? Ja, jag skulle nog ta ett flyg så hade jag blivit klar fort som fanken. Ja. Om det var ett krav på att man skulle bli komma tillbaka. Hade du bråttom? Ja, men det var precis. Har man bråttom? Nej, jag vet inte. Och jorden när man runt. Åker jorden runt, då har man väl inte bråttom? Nej, då skulle det är jag inte ta... så här gjorde du på 80 dagar. Flyg från flygplats till flygplats. Ja, det är så de brukar jobba. Flygplanen.
Vadå flyg från flygplats till flygplats? Du förklarar dig. Ja, men så att... Det är som jag säger. Ja, men jag förstår inte. Men alltså, skulle man kunna liksom hitta på någonting annat när man är på flygplatsen? Man åker in till stan liksom och kikar på ett... Du tar alltså flygplanet från Göteborg eller vad fan det nu var. Till Berlin. Om det finns flygplats där. Sen kikar du runt lite på flygplatsen. Hoppar in i planet, sticker vidare ner till Magaluf eller någonting. Kikar runt lite på flygplatsen, sticker vidare. Eller hur fan? Ska jag slänga? Kul nej, resa. Men jag menar, gjorde en resa runt liksom. Jag känner att jag hade velat åka bil, liksom åka runt, titta på allting, testa allting. Ja, men det kan man väl göra. Och sen åker man vidare inte med flyget. Inte kika runt lite på... Ser du att jag liksom skakar till med huvudet när jag gör sådär? Kika runt lite. Ja, kika runt lite. Jag har gjort det varje gång nu när jag har sagt så. Ja, grattis. Tack. Oj, looting! Aj, men dra åt helvete. Vad skit jag fick på det här svärdet. Fick du Bane? Knockback 2, Smite 4 och looting 3. Ja, no, det var tråkigt för dig. Zombies och skelett är det ju bra till. Ja, jag lägger ner den det här. Om vi vill loota, den kan vi ha i skelettfarmen. Det kan vi ha. Kan vi ha, faktiskt. Ja. För ben har vi gjort av med sjukt mycket faktiskt. Jag la den i lådan så länge. Mm. Är det gott med bajs? Vet inte. Oklart. Ja. Kan inte tänka mig det. Nej, det är väldigt svårt att tänka med dig också faktiskt. Oh, det här var nice. Okej. Okay. Fire aspect. Kan ni göra fler GTA-videor när ni dödar spelare? Mm. Det lär vi nog göra. Det lär vi göra, ja. Absolut. Har ni planerat att släppa kartan igen för att uppdatera? Ja. Ja. Det har vi. Men svar. Ja, det har vi. Jag är lite koncentrerad här bara. Ja, det förstår jag. Det är ju så... Hur många gånger brygger du kaffe på en vecka? Oj, du eller jag? Ja, jag tar du dig först. Varje dag? En gång om dagen. Ja, i alla fall en gång om dagen. Okej. Okay. Ja, här är det nog... Alltså... Nu är vi två som dricker kaffe, men det är nog i alla fall 3 gånger om dagen, så säg 21 gånger i veckan då. Oj. Jag brukar ju... Ja, det blir rätt mycket kaffe. Ja, det gör det. Korv eller banan? Det beror på sammanhanget. De här jävla enderpearlsen skulle jag vilja få bort på bra sätt. Vi har inte gjort det än. Jag skulle inte vilja ha en bananasplitt med korv istället för banan. Jag skulle inte vilja ha en banan i bröd heller. För den delen. Jag vill inte ha korv i bröd heller. Tack. Nu börjar det se ut här, softies. Kebab eller pizza? Pizza. Pizza. Ja, jag säger kebab. Tackar. Jaså? Ja, jag är en liten kebabis FFS. En liten kebabis FFS. Oj, jävlar. Usch. Sharpness 2, den behöver vi inte då. Nej, om du inte får en till. Aj, ja. Oj, där lämnade du. You have been idle for too long. Ja, men jag har fått sharpness 5 på svärdet, så jag är nöjd. Jaha, ja men då så. Då så. Oh, nej, vad händer nu? Ingenting. Gillar ni sushi? Det är klart jag inte gör det. Jag gillar ju inte någonting. Nej, det gör du det? Faktiskt inte. Nej, du gör garanterat. Jag tycker om sushi. Du tycker det är gott. Jag tycker du vill betala för det. Jag skulle betala gärna pengar. Dyra pengar för det. Det är så? Ja. Jag tycker det är så jättegott. Vad tycker ni om julmust? Det kan ni se på Polskis kanal. Vad Whippy tycker om julmust? Ja, och Polski PS har gjort en litet julmusttest på 14 sorter. Vi delar upp det i 2 videos, 2 delar. Ja, just det. Det var ju 2 delar. Jag har ju inte sett andra delen. Den kom jag på. Ja. Det kom jag på nu när du sa det. Ligger på Polski PS kanal. Länk finns i beskrivningen. Ja. Så är det med DM. Varför heter kanalen Chris Whippet när du egentligen heter Joakim? Därför att Whippet är ett namn som jag ofta tar till mig som spelkaraktär. Chris, det är ditt nick. Det är mitt nick. Chris är ju mitt namn. Jag heter ju också Chris förutom Joakim. Då. Oh,
I början, ja, när du hade egen YouTube-kanal, ja, innan, ja, då sa du, hej, det är jag som är Joakim. Ja, det gjorde jag nog. Ja, det gjorde du faktiskt. Det var lite udda. Ja, det visste inte du, men så är det. Jo, jag visste faktiskt det, men det var, varför får... Det var på den tiden när du inte hade skägg och såg ut som en bebis. Det är så jävla skillnad på dig. Nu och då. Det ser ju nästan inte ut som samma person. Nej, jag har inte ens en spade, softies. Har du inte det? Jag måste fixa en spade. Boop. Så. Ja, det är ju... Vad är din snitt FPS i Minecraft? Ja, men serri, jag får ju fortune på varenda skit jag gör här. Usch, kasta dem. Vad är din snitt FPS? Vad snittar du? Jag vet inte. Jag snittar nog 120, för det är där jag låste på. Jag har låst den på 200 någonting. 240 ja, kanske? Ja, 240 är det kanske jag låst på. Ja, då är det nog det du snittar. Fast inte just här. Här är det inte så bra. Nej, vet du vad jag fick nu? Hur mycket klockan? 12 minuter över 4. Det svarar jag. På morgonen. Den här videon ska ju laddas upp snart. Just det. Nu har jag två riktigt jävla bra pickaxes här. Nu behöver jag bara få mending på de två. Okej, ja. Unbreaking 3, Efficiency 5, Fortune 3. Varför är whippet så knepig? Du lyssnar inte på vad jag säger. Okej, okay. Efficiency 5, Unbreaking 3 och Silk Touch. Mending. Unbreaking 3, Efficiency 5 och Silk Touch. Ja, och så mending på den sen. Och sen har jag Unbreaking 3, Efficiency 5 och Fortune 3. Mm. Och så mending på den. Du har ingen sån här arbetspickax. De här två. Ja, men ingen som, alltså, som är billig. Som bara Unbreaking och Efficiency. Nej. Nej, okay. Som inte är så dyr att laga, menar du? Ja, precis. Nej, det har jag inte. Tycker du om te? Det tycker jag är jäkligt gott, faktiskt. Ja, det gör jag med, men jag dricker det alldeles för sällan. Jag dricker det på tok för sällan. Karro dricker te typ nästan varje kväll. Ja, tanten med. Men jag kanske gör det en gång i månaden. Fast då, vad gott det är de gångerna. Oja. Vad tycker du om för tesorter då? Hör och häpna. Earl Grey. Ja, jajamän. Den svarta. Ja, men den är... Den tycker jag är godast. Den är bra skit. Ja, jag tycker det. Jag gillar inte sån här, det här hallon och smultron och cheesecake och sånt där. Det är inte min grej. Cheesecake? Ja, det finns garanterat. Åh, herregud. Ja, men det är så här konstiga grejer. Jag vill ha te. Det är som kaffe. Jag vill inte ha med choklad och mjölk och grädde och socker och allt sånt. Det ska bara vara vanligt svart kaffe. Choklad, helt enkelt. Oh, chokladbrunbönan. Trevligt. Då behöver jag efficiency... Jag tar upp den. Hur hanterar ni stress? Väldigt dåligt. Jag tänkte säga det. Väldigt dåligt. Bli stressad och svettig och paniken uppstår. Nej, jag är nästan alltid stressad, men jag hanterar den inte så bra. Nej, det gör du inte. Jag tror att du också är ganska stressad jämt. Det händer från stund till stund att jag blir det, ja. Ja, det, ja. Jag tycker det är lite skönt att vara. Annars blir jag rastlös. Oh, protection. Då vet jag inte vad jag ska göra riktigt om jag inte är stressad. Protection 4. Det är max, va? Ja. Då tar vi oss den här hjälmen. Så, boop. Hur mycket pengar har ni köpt i GTA? Alltså, jag vet ganska säkert hur mycket det är. Och det är nog 130 miljoner. Ja, precis, i GTA-pengar. Ja, självklart. Nej, det var IRL-pengar då! Ja, det börjar se bra ut, Softies. Det gör det, ja, va? Ja, jag behöver bara... Det är lite små jobb kvar, men... Det som är största problemet är egentligen mending på alla sakerna. Ja, det är ju inte svårt. Det är ju bara tråkigt och tar tid. Mina pickaxes är... Jag har två bra bågar nu. Ja. Jag har mending på båda bågarna. Ja, det har jag faktiskt. Ja. Ja, den du fick av mig är ju färdig. Ja, och den som jag hade redan är också färdig av någon anledning. Jag vet inte varför jag har den. Nej. Sen har jag två stycken riktigt bra pickaxes. Då ska jag bara ha mending på de två. Är
Är det svårare att sova nu när ni är gamla gubbar? Vad fan är det för jävla påhopp? Nej, jag skulle nog säga att jag har lättare att sova nu än när jag var 14-15, för då sover jag aldrig. Är det så? Ja, det gjorde inte jag heller i och för sig. Nej, precis. Nu kan jag sova. Ska man ha på svärdet väl? Nej. Ta inte det, för jag tror inte att du får lägga på mending då, för det får inte jag. Jag vill inte ha knockback på mitt. Jag har fire respect, det räcker. Ja, precis. Det är lite trevligare kanske. Alltså, det är så sjukt mycket frågor. Det är det faktiskt. Vad har ni för planer på kommande event? Kommer ni på till exempel Dreamhack eller något annat? Just som det ser ut idag så har Minecraft jag faktiskt Pro. Inte några planer på något event som jag vet om. Nej, det har faktiskt inte jag heller. Faktiskt inte. Nej, jag har inte det. Faktiskt inte, nej. Varför la jag till faktiskt? Jag vet inte, du har väl aldrig planer på event? Onödigt. Nej, ja. Precis. Dock. Vad har man på yxan förutom efficiency och unbreaking? Ingenting, va? Jag har sharpness. Det kan man ha. Då tar vi upp den här sharpness 2-boken som jag slängde där. Kom hit! Nej, jag hade inte sharpness. Då var det på den jag ramlade ut med. Det var ju den jag hade sharpness på. Men varför? Om någon... För att den är ju jättestark då. Ja, men... Eller vass. Ja, men om du ska döda folk. För att man kan ha det helt enkelt bara. Ja. Om du vill göra mycket skada på ett slag. Ja. Ja. Ja, vi tar den då. Okej. Okay. Ja. Hur mycket vax använder Whippet? Ja, du, det undrar jag med. Det gör jag faktiskt inte. Det var inte svar på frågan. Ja, men det är ingen vax alls. Ja, det är något annat. Det gör du väl? Ja, men det är väl inte vax det jag använder. Det är något annat jävla medel. Pillar i örat och sen stryker i håret. Åh, fy fan vad vidrigt. Man väntar ett par veckor med duschen så kan du göra en frilla för en helg. Nej, men jag trodde det var vax du använde. Det kanske är vax. Jag vet inte vad det heter. Du har haft vax i skägg i alla fall, det vet jag. Olja och vax. Olja? Skäggolja. Du tycker det låter konstigt. Ja, olja i håret, ja. Nej, i skägget. Olja? Ja, men herregud. Never mind. Jag tappar bort. Ja, men jo, jag använder vax. Vad heter den då? Den heter Knight Rider, heter den. Korrekt. Ja, fast inte så som du tror. Nej, det är N-I, det, inte K-N. Inte, ja, precis. Ja, som nattriddare. Nattriddare. Jag tror vi tackar för det här och så ska jag ta och göra resten av det off-cam helt enkelt. Ja, det kan du absolut göra. Den här behöver jag inte ens en... Ja, vi har en chantare för skojs skull. Vad? Efficiency 4. Jag har en yxa här med som bara ligger i mitt inventory. Inventory, jag har känt det. Unbreaking 3, efficiency 4. Gött. Efficiency... Då har du lite backup där. Och vet du vad? Jag sätter ihop det med den här rackaren så blir det en väldigt bra pickaxe. Eller... Yxa. Yxa. Nu hänger inte du med alls här. Nu ska jag se så att jag inte bort med efficiency 4. Efficiency 4... Så efficiency 5, unbreaking 3, sharpness 2. Du, fan, Har du lite backup gear också? Nu kanske. Har jag efficiency 5 på både spaden, yxan, pickaxe och sharpness 5 på svärdet. Gött. Ja. Nu börjar närma mig. Det gick ju ganska fort. Ta inte det där. Min XP. Jag har lite saker jag ska göra med gearet också. Hjälmen ska fixas lite och byxorna ska fixas lite. Men nej, byxorna har jag ju alla tre sakerna på. Ja, det har du faktiskt. Det gjorde du för. Vad skönt! Nu kan jag slappna av lite. Ja. Nu är du glad igen. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in Softies kanal. Så syns vi i nästa... Mitt nästa Let's Play kommer bli nästa år. Ja, det gör det. Det är det faktiskt, för det är bara 2 dagar till nyårsafton.
Ja, så faktiskt. Vi ses på den här servern nästa år, gott folk. Jajamän. Ha det bra! Hej då! Hej då!